i den här årliga turen vår skottet. Och gutten har blivit så vant till att jag tar med mig så mycket att jag måste sluta packa saker. Så nu är det bara mina saker som är borta. Det nya i år det är det att holax över 5 kilo ska släppas ut. Och det ska vi göra i år. Det är faktiskt svårt vanskligt att se om det är ho eller handlar mitt i stridens kärna. Jag ville komma egentligen från syden igår också, det gjorde han. Samma som i fjol. Efter 6 års tänketid så har vi ändå skönt att sända saken med fyrhjulscykel. För det är flera som kör upp nu till Bäverskan. Slipper jag bära det över fossen. 2-3 kilometer. Men det tog lite tid för att sanka in för att se så. Så nu har man ju tagit på sig ullbuxa under här så det blir gott och varmt över fossen. Och vad är det på? Ja, allt klart. Allt är klart. Ja. Jag var inte tungt idag. Kör han Sverre Lax. Gratulerer, Sverre! Takk, takk! Det var tredje kast. Ja, det var mange. Og klokka er nu på døgnet, mandags 6:30. Vi kommer till Läseskvojka. Ja. Och här hade det varit fint med sluk först. Ja, nu kör Jan Helmer Lax. Han ser den inte stor. Vi får se. 4-5 kilo. Yay! Hallå! Igen! Efter 1 minut efter att vi fick en förrige. Följ med! Det är kriminellt bra. Färra nedover. Han färr fantastisk. Får ett bit. Den var blank och fin, hä? Spörsmålet är... Gratulerer! Thank you! Jep! Det var 3 lax! 3 lax! Vi fiska i... Over 5 minuter. 2 timer har vi nu, 6. Ja. Här är min... Här är min första fisketur i år. Och bra, jävligt bra start. Ja. Sverre? Ja? Vad menar du om det här? Nej, det här är ju extremt bra, men sinnssykt, det vi kallar flying start. Ja. Det, vi snackar om säkert halvtimme fisketid, effektivt. Ja. Och 3 flotta fisk.
fortare. Kom bara sväng hit med den så får vi ta ut fisken. Det där är bara. Vi måste ha gråsa. Alla bara ett träd. Här ser du gråsa. Ska det hämta? Ja, gråsa. Kolla där! Det är klart. Har du inte ont i den kärn? Ja, det är många där. Det är kolla. Kan man finna vann? Ja. Vad är det du små? Vann? Nej, jag har en idé. Jag har en idé. Jo, det har inte gjort med vann. Jo, men... du känner att vann rör... Ja, det stämmer. Ja, du husker. Nå, Idar. Ja. Hvordan var det her? Det var meget bra. Det var nydelig. Sverre. Det her var godt. Da det er etende. Meget godt. Svein og Jan Idar har kokkelert. Du, det er med husbistefisk, så det må jo være godt. Det er Svein Hansen som har lagt middag. Ja. Og Jan Idar. Det er, for å si det rett ut, at jeg er ikke glad i fisk, men denne suppa her var helt suveren. Sulten er en god kokk. Ja, det kan man si. Etter en god laksemiddag med kokken Jan Idar og kokken Svein Hansen. Så det var full rulle på årsmøtet. Det var litt tidlig å stå opp på en tirsdagsmorgen. Nei, det var ikke. Nå har vi fått oss frokost da. Klokka 6 om morgenen. Ja. Jeg vet, sykt. Vi lagde så tidlig i går. Jeg har kommet ned til Gårdøyke. Jeg tar opp båten. Det er nok ikke flere turer over for oss. Sverre han er stor fornøyd med denne turen. Ja. Nå Sverre, hva er konklusjonen? Nei, konklusjonen er at det koker i elva, rett og slett. Jeg tenkte noe mer på båten. På båten? Ja.
Ja, nej, det var grejt. Det var en typisk trevansjobb. Okej. Okay. Fint kunde varit en firmansjobb. Det var inte bly den här båten. Men nu är det på plats. Det var fint. Ja, ni, det ser så deppo ut. Vad det är? Han har fått lax och som han bär där sörlovet. Är det därför? Väl på det som har fått lax. Ja, ja. Slapp av, slapp av. Jag och Sverre, vi väntar till vi är på nedför fossen. Ja, ja, ja. Ja. Nej, vi tar det ned på fossen. Liten den lilla marschen föran oss. En timmes marsch. Ja, nej, det, men det går fin fiskar nedover så det går helt fint. Tidlig onsdagsmorgon. Kan det skyldes att vi står så tidigt upp? Nej, vi la oss ju lika efter barnet. Vad hittar? Kolla. Ben. Ja, jag vet inte. Kommer det skicklig regn där? Nu är det koselig. Mat har vi fått då. Allt bara väl. Ska du ha mat då? Nej då. Den var svär. Ja, det var fin fisk. Sån avslutades våres tur med stakeresten. Då gick motorn min gick till gaiken. Vet inte vad som är fel. Icke det gnist i pluggan. Då har vi kommit till Myrskog. För första gången har vi bedrivit lite produktionslinje. Jag har aldrig känt att de kommer med fisk. Ja, kvick och rask med fisk. Det är en liten sammanhang. Det var bara alden. Ja, ja. Det var helt hopp att vi tar efter den här fossen.